Tretton Sigfyra eller Tretton Fyrton, en glesbygdskommun, minskade invånarantal linjärt under 1900-talet enligt skrivade. I är lika med 15 000, subtraherar med 225x. Där y är antalet invånare x år efter 1990. Ange och tolka funktionens n-värde. Så 1990, vi ska skriva kanske 15 000, där vår n-värde är invånare år 1990. Och b, ange och tolka funktionens k-värde. Så k är negativ 225, det vill säga minskar 225 personer per år efter 1990. Det är ganska många faktiskt. Om det ingen händer så den kommer att dö. Kommunen kommer att dö. Men jag hoppas att det någonting händer i den här kommunen.